Väldigt roligt än en gång att se er här. Jag vill bara också presentera Bertil Fredriksson som är en klippa när det gäller Stockholms län. Han omfattar 25 kommuner och det som är så glädjande för oss i ungdomsförbundet i just Stockholms län, det är att Bertil arbetar som ombudsman för just Kristdemokraterna i detta fantastiska distrikt som vi själva är en del av. Och om det finns någon som uppmuntrar oss och som alltid tar och kommer med glada till en rop och bra kämpat, så är just Bertil Fredriksson. Så därför är det så roligt att du är här, Bertil. Och vi är så tacksamma för att du har sånt väl fungerande samarbete mellan KDU och partiet. Det är inte många som har ett så jättebra och friktionsfritt samarbete. Tyvärr är det ibland så att vi har besked. Jag fick höra det så sent som i onsdags att det var någon som hade ifrågasatt det riktiga i att KDU ställer krav på att 100 KDU-are ska finnas på valbart plats nästa års val. Då var man inte medveten om att detta också är något som faktiskt partisekreterare Lennart Sjögren har sagt sitt ja och amen till.